Vi ska titta på ett exempel med definitionsmängden för en komposition. Vi har två stycken funktioner. Den ena är f av x, definieras via roten ur x. Den andra funktionen g av x definieras via 2x3 plus 3x2 plus 3 är lika med 2. Och vi ska börja att titta på funktionen f boll g. F boll g. Och vi ska bestämma definitionsmängden för den här funktionen. Så har vi börjat ställa upp hur den ser ut. F boll g av x. Det är ju samma sak som f av g av x. Och f var roten ur g av x var det där polynomet, så det här blir roten ur 2x3 plus 3x2 plus 3x plus 2. Och för att x ska ligga i definitionsmängden till f boll g så måste ju x först och främst ligga i definitionsmängden till g. Och så måste ju g av x ligga i definitionsmängden till f. Detta betyder precis att x ligger i definitionsmängden till f boll g. Definitionsmängden för g är ju ett polynom, så det är definierat för alla reella tal, så det är ingen inskränkning överhuvudtaget. Utan den enda inskränkningen kommer från att g av x måste ligga i f's definitionsmängd. Och hur är det med f's definitionsmängd då? Ja, f's definitionsmängd, eftersom f är roten ur, så är ju definitionsmängden alla positiva hela tal. Alla tal större än eller lika med 0. Så vi måste helt enkelt undersöka när är g av x större än eller lika med 0. Och för att utreda detta så måste vi kunna faktorisera det där polynomet. Och då måste vi använda oss av faktorsatsen. Först hittar vi nollställen och när vi väl har hittat nollställen så hittar vi motsvarande faktorer. Så lös g av x är lika med 0. Det vill säga 2x3 plus 3x2 plus 3x plus 2 är lika med 0. Nu är detta en tredjegrads-ekvation, så att de är vi inte så skickliga på att lösa i allmänhet, så vår taktik är gissa rot. Och då börjar vi kanske gissa på x lika med 0. Nej, det gick inte. Sen testar vi med x lika med 1. Då får vi 2 plus 3 plus 3 plus 2. Nej, det blir inte 0. Det gick inte heller. Testar vi minus 1. Då får vi minus 2 plus 3 minus 3 plus 3. Minus 1, okej. Ty g av minus 1 blir minus 2 plus 3 minus 3 plus 2. Det blir 0. Så vi testar några enkla fall och vi sa 0 funkar inte, 1 funkar inte, men minus 1 funkar. Direkt genom prövning. Och då säger faktorsatsen, så slutsatsen är att x plus 1 är en faktor i g av x. Och det är alltså faktorsatsen som säger detta. Detta betyder alltså att det vill säga g av x kan faktoriseras på formen x plus 1 plus gånger en funktion h av x som också blir ett polynom. Och då måste vi ta reda på vad h av x blir för någonting. Och då får vi ställa upp
en polynomdivision. Vi har x plus 1 och vi dividerar g av x med det där. G av x får 2x3 plus 3x2 plus 3x plus 2. X i 2x3, det går 2x2 gånger. Den multiplicerat med det och skriver här nere. Vi får 2x3 plus 2x2. Vi tar polynomen minus varandra. Vi får x2 plus 3x plus 2. Sen fortsätter vi. X i x2. Det går x gånger. Den med den och skriv där. x2 plus x. Polynomen minus varandra. 2x plus 2. Och nu ser vi att det går 2 gånger. Vi får 2x plus 2. Och divisionen gick jämnt ut. Det visste vi, för faktorsatsen säger att den ska gå jämnt ut. Så slutsatsen av denna division är att g av x kan skrivas som x plus 1 gånger den där kvoten. 2x2 plus x plus 2. Där har vi nollstället. X är lika med minus 1. Där är en utfaktoriserad bit. Frågan är ju nu, finns det fler faktorer? Går den att faktorisera vidare? Vi får kontrollera. Går det att faktorisera vidare? Vi vet att faktorer hör ihop med nollställen, så vi kollar, finns det några nollställen till den där? 2x2 plus x plus 2 är lika med 0. Vi löser ekvationen, vi börjar dividera med 2. x2 plus ett halvt x plus 1 är lika med 0. Vi använder formeln för lösningar på andra gradare. Minus halva den, minus 1/4 plus minus roten ur 1/16 minus 1. Och vi ser att vi fick något negativt under rottecknet. Det gick alltså inte att hitta fler nollställen i reella tal. Negativt. Så nollställen saknas. Så det betyder helt enkelt att vi har faktorsatsen. Det här går inte att faktorisera längre. Vad var det vi höll på med nu? Jo, vi skulle kolla på tecknet av g av x. Vi skulle lista ut när g av x var större än eller lika med 0. Här har vi lyckats faktorisera det så långt det bara går. Så då ritar vi upp en teckentabell. Ritar upp en talaxel. Och så sätter vi upp de olika faktorerna som vi har. Vi har x plus 1 var den ena faktorn och där var den andra faktorn. 2x2 plus x plus 2. Och tillsammans genererar de ju mitt g av x. Här uppe på tallinjen prickar jag av när någon faktor blir 0 och den enda som kan bli 0 det är just den och det blir 0 blir minus 1. Och så sätter vi ut tecknen. Den blir 0 där och den är negativ där och den är positiv där. Hur är det med den faktorn då? Ja, vad vi vet är att den blir aldrig någonsin 0. Detta betyder att den alltid kommer att vara positiv eller alltid vara negativ. Så då sätter vi bara in x är lika med 0 så ser vi att den är 2 då x är lika med 0. Och då måste den vara positiv överallt helt enkelt. Den blir aldrig 0, då måste den alltid antingen vara positiv eller alltid negativ. Och så var den positiv i något tal. Alltså är den positiv överallt. Och så sammanfattar vi. Den gånger den negativt 0 positivt. Slutsatsen är att g av x är större än lika med 0. Betyder precis att x ska vara större än lika med 1 minus 1. Och då är vi färdiga. Slutsatsen vår definitionsmängd för f boll g blir precis samtliga reella tal större än eller lika med minus 1. Det var den biten. Men om vi tittar åt andra hållet då.
G boll F. Definitionsmängden till G boll F. Ja, X ligger där. Betyder precis samma sak som att X ligger i definitionsmängden till F och F av X ligger i definitionsmängden till G. Men nu vet vi redan att definitionsmängden till G, då har vi räknat ut här borta, det är alla reella tal. Så det är ingen inskränkning alls. Och X ligger i definitionsmängden till F. Ja, då ska X vara större än eller lika med 0. Så slutsatsen är att definitionsmängden till G boll F är lika med alla reella tal större än eller lika med 0. Och så avslutar vi med att skriva upp hur regeln för G boll X kommer att se ut. G boll F av X är alltså G av F av X. Det vill säga G av roten ur X. Och då fyller vi roten ur X på X plats i G. Vi får 2 gånger X upp till 3 halva plus 3x plus 3